Hejsan, välkommen till Dere Teknik. Vi har precis monterat en BMW E70 X5 navigationssystem. Så jag ska bara visa dig snabbt som kommer att hjälpa dig med montering. Vi kan inte visa montering för alla bilar, men den är samma sätt att montera den här skärmen till alla BMW-bilar. Du kan se YouTube-video hur ska du ta ut original skärm, original radio, panel och så här. Sen du ska, det finns en adapter, quad lock kontakt som sitter mellan radio och vår stereo eller skärm, mellan radio och skärm. Och du ska ta ut fiberoptik kontakt från original radio och stoppa in i quad lock kontakt i ny kontakt eller ny adapter. För den har jag spelat in en separat video, men jag ska bara visa hur ska du installera Apple CarPlay och DAB applikation och DAB modul, hur ska du koppla. Så nu ska vi installera Apple CarPlay just nu. Om vi stoppar in, vi laddar ner Apple CarPlay i en USB-minne. Laddar ner på PC och kopierar till en USB-minne. Och stoppa in USB-minne i USB-uttag av skärmen. Och härifrån, du ska välja... extern SD-kort. Så Apple CarPlay finns i den, som du ser. Härifrån, du ska trycka på den, installera, install. Nästa, install. Och nu är det done, du kan trycka på den. Härifrån, du kan gå till appar. Och den här är Apple CarPlay som är installerad. Du kan trycka på den. Anslut din Apple CarPlay med USB-uttag. Och via USB-uttag eller kabel, via kabel, du ska koppla din iPhone till USB-dongel. Så, use by default, tryck OK, och sen det kommer Apple CarPlay här. Så, och den här blir touch, helt touch, du kan använda den. Som vanligt, Apple CarPlay. Så den är Apple CarPlay härifrån. Så här du kan gå in till hem. Upper, Apple CarPlay. Härifrån, tillbaka också du kan, om du vill. Så det var Apple CarPlay. Sen jag installerar DAB applikation i den. Så finns DAB applikation i den. DAB kan ni ladda ner på länken som vi har skickat till dig. Så stoppa in DAB app eller USB som har DAB app. Sen jag går till File Manager igen, härifrån samma plats. DAB app finns i den, härifrån kan jag installera DAB app. Samma sätt installera, install. Och sen den som du ser härifrån, appar. Nu är det den här DAB app. Så, den här är DAB-antenn som kan du montera i framruta. Klistra den här, jord, den här till bilens karossen. Och den här på vindruta. Och härifrån, du kan koppla... DAB-dongel, den här DAB-dongel, antenn till DAB-dongel och USB till USB-hub och USB-hub till USB härifrån. Så här blir det. Då det kommer att fungera DAB som vanlig. Härifrån kan du söka kanaler. Och... det finns ingen bra signal här i Sverige, men i Norge det finns bra signal.
av DAB radio. Vi får se om det kommer någon signal. Brukar det finns signal. Jag kan klistra den någonstans kanske. Jag har inte ljudat antenn heller. Så måste jag ljuda antenn att få bra signal på DAB. Så det finns ingen signal här som du ser. Men det funkar säkert om du har rätt monterat radioantenn och ljudat radioantenn och kopplat så här, så det kommer att fungera jättebra, ingen problem. Ingen signal som jag ser på DAB. Sen, det var bara de två grejer om installation och lite om koppling av kontakter. Om du har högtalare i mitten, så som du ser. De kablage, vita och blåa, följer med i E70 X5, om det finns i mitten den här högtalaren. Så högtalaren kablage, bilens kabel till in, härifrån som du ser. Det står middle speaker in, så middle speaker in till hit och middle speaker out till den här bilens speaker out. Jag ska koppla bara så här, som du ser, så. Då det kommer att fungera den här högtalaren också. Om backkamera, som du ser, den här kabel går hela vägen till backkamera i handtaget. Och den här rådkabel med den här rådkabel tillsammans. Det står kamera 12 volt på den. Kamera 12 volt. Den här behövs inte att koppla någonstans. Kamera 360 grader. Och på baksidan också båda råda tillsammans. Så behöver inte att koppla dem till backlampa. Behöver inte att ta ström från backlampa. Den är helt enkelt att montera på den här sätt. Sen det finns två kontakter. Den här är strömkontakt och den här är LVDS-kontakt. Så om din skärm har två kontakter, du behöver inte att koppla den här kontakt. Den är strömkontakt. För att vår stereon tar ström från originalradio. Så du behöver bara koppla den här LVDS-kontakt. Den här kontakt ska bli kvar. Den bara lämnas så här. Den här kontakten behöver inte att koppla. Om inställningar kan jag också förklara. Den här LVDS ska du koppla bara. LVDS-kontakt ska du koppla. Sen under inställningar, om du har 6,5 tums skärm eller 8,8, 10,25 tums skärm, då kan du välja Canbus eller inställningar härifrån. Factory setup härifrån. 13-14 är det lösenord. Sen du kommer till car type. Du väljer car type härifrån. I E60 till exempel, om du vill välja nummer 3 till exempel, eller nummer 1 till exempel, du väljer nummer 1, dubbeltryck, och tryck den här, kryssmarkering. Så du behöver inte update configure, den är bara att trycka på den här, eller så och så. Sen, om du har, se om den här inställningen är rätt, DVD-set, att titta på DVD under körning. Bootlogo kan du välja också härifrån. Om du vill ha till exempel den här bootlogo, Audi eller BMW, eller BMW så här bootlogo, den kan du välja. Car type måste väljas rätt car type. Nummer 9 till exempel om du vill välja, dubbeltryck och kryssmarkering. Det finns lite mera inställningar också. Den här måste kollas, första. Härifrån kan du välja vilken system vill du använda. AX kan du välja också. Vill du använda bilens original förstärkare, AX switch automatic,
Den är till inspelning kamera. Bluetooth om du vill använda bilens Bluetooth eller den här Bluetooth, eftermarknad Bluetooth. Så eftermarknad Bluetooth heter ARM Bluetooth. Bluetooth switch, original Bluetooth betyder bilens original Bluetooth. Så vi vill använda skärms Bluetooth. Google-appar. iDrive-typ, den är jätteviktig. Om iDrive funkar inte bra, då kan du byta till annan iDrive-typ. iDrive-typ A eller B. Härifrån kan du välja. Så här, så här. Du kan se hur är det inställningar på den. Härifrån kan du välja meny. Vilken meny vill du ha? Det finns olika meny på den. Så kan du välja vilken meny vill du ha. Det finns BMW NBT-typ eller BMW Evo-typ. Så den är olika meny design. Så kan du välja vilken design som önskar. Brukar är det den här BMW Evo-typ ID6. Den är bra. Det är många som tycker om den. Men du kan ändra helt enkelt. De är alla inställningar som kan du se. Härifrån kan du välja olika inställningar. Du kan även välja bilens original kamera också härifrån. Inställningar. Så den är Android-inställningar. Du kan sätta på wifi eller stänga av wifi. Du kan dela internet på mobiltelefon via internetdelning. Jag rekommenderar att använda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 lösenord på internetdelning. Så det blir enkelt att ansluta här. Sen kan du stänga av om du använder inte wifi på den. Du kan välja kamera. Original kamera, bilens original kamera om det finns i bilen. Eller eftermarknad kamera om det finns i bilen. Eller om du har monterat faktiskt. Brightness så här kan du välja härifrån. Rear view kamera mirrored behövs inte. Ljudinställningar, du kan leka med den och se hur är det ljudinställningar på den. Och tidformat och såna grejer. Du kan välja också. Language, det går direkt till Android language. Navigation, kartprogram kan du välja vilken som du har installerat. Du kan installera olika kartprogrammer. iGo, Cygeek, Navigon, Google Maps. Och härifrån kan du välja standard Navi-kartprogram. Så nu är det iDrive funkar bra, så den är iDrive B som är rätt iDrive. Du kan titta på DVD under körning. Den kan du stänga av därifrån eller sätta på från inställningar. Så det var allt om montering. Om jag har missat någonting så kan jag spela in annan video eller ta bilder också. Från original iDrive. Du kan välja car information härifrån och du kan gå till bilens original system också. Så det var allt. Tack så mycket. Hej då.